denna kväll kanske himlen faller ner. Välkomna till Jockes lägga, The Leech, The Kando, The 6K, bästa läggan i Luleå. Ikväll snackar vi Nintendo 64. Vi snackar Pokémon Stadium. Vi snackar Run, Ratata Run. Det här vi kör. Fattar ni? Det är nu det avgörs. Vem är bäst? Utmanaren eller den regerande mästaren? Ja, nu kör vi. Välkommen in till studion. Eftersom vi har en fight så har vi 2 stycken deltagare och nu ska vi presentera dem. Vi börjar med urkraften från Skurholmen. Jonathan. Too sharp, give them hell, what the fuck? Ask your mom, Sundqvist. Oh man. Han är redo. Eftersom vi har en utmanare så har vi också en regerande jävla mästare från Visby. Johan Skate-Jocke Rauken. Monstret från djurna 2-toe, 3 balls, Skate-Jocke, gentlemannen. Det är nu det händer. Deltagarna är redo. Vi har mästaren i högra soffhörnet, Johan. Och utmanaren Jonathan i vänstra soffhörnet. Kinda gay, yeah, I know. Okej. Ja, reglerna är inte så jävla svåra. Först i mål vinner. Har ni något att tillägga? Nej. Det är knappen A, den blåa knappen A som gäller. På knappen. Ni förstår. Jonathan är då player 1 och därför får han trycka igång denna match. Kom igen! Ah! Run, Ratata! Nej, fan! Rond 1 klar. Så hade han för fan hela vägen. Vi kanske inte har berättat, men vi kör bäst av 3. Johan 1, Jonte 0. Vissa snackar psykologiska faktorer. Jag gör inte det. Pojkarna är utmattade av denna första rond. Nu tillägger vi lite musik på det här, så ska vi öka graden av epicness. Jonathan tränar verkar som. Nu kör vi. Ja, det är du. Kom igen då! Är det sant? Är det för fan inte sant? Är det för fan inte sant? Är det för fan inte sant? Så jävla... Han är bättre. För fan, han är modern än Rosa. Oj. Matchen är vunnen. Det finns inget. There's no return.
den regerande mästaren får stanna med bältet. Here we go.